Bra, då har vi kommit till videon om hur sparar jag min rad. Jag tänker först här, jag har suttit och jobbat med min rad här på lördag förmiddagen, men ja, vill spara den och fortsätta med en närmare inlämning. Hur gör jag då, Mårten? Då har vi en symbol uppe, längst upp med en skiftnyckel på som finns spara system. Så om man vill fortsätta jobba med systemet senare, då kan man kopiera den där koden, spara den på ett bra ställe. Och sen kanske man är borta ett par timmar och så kommer tillbaka till datorn och systemet är borta. Då kan man klistra in den här koden. Om man går in på samma skiftnyckel och trycker ladda system, så kan man klistra in samma kod här, så kommer man tillbaka till precis där man var innan. Härligt. Och sen när vi kommer till eftermiddagen här, vi har gjort våra system, beräknat och så vidare. Sen så vill vi spara vårt system så vi har koll på vad vi egentligen har spelat. Hur gör vi då? Då, när vi har beräknat, så kommer ett system upp här. Då har vi fyra alternativ i information om valda raderrutan. Så längst till höger så har vi print screen. Och då kan man dels högerklicka på systemet. Man kan högerklicka här och kopiera bilden om man bara vill kopiera den bilden och skicka till alla som är med på systemet, eller om man vill bara spara bilden. Alternativt så kan man direkt klicka på hämta Imgur-länk, så får man en länk, så laddas bilden automatiskt upp till Imgur. Och det där är ju jättesmidigt när man ska posta i svenska spelchatten, för där går det inte att lägga några bilder, så då kan man kopiera den länken och lägga direkt där, så får alla andels köpare en bild på systemet. Exakt. Och sen finns det en tredje ny funktion här som heter live-rättning. Då kan vi skicka in systemet till vår live-rättningsfunktion. Nu ser vi det här. Om vi lämnar in det, så då skickas hela det här systemet med all information om det till vår databas för live-rättnings, där alla system som ska till live-rättningen ligger. Snyggt. Klockrent. Och mer om det i live-rättningsvideon helt enkelt. Tack för genomgången.